Jag ska förklara här varför jag inte kan beräkna längden AB. Då måste jag sätta ut sidorna. Den är A, den är B och den är C. Så varför kan jag inte räkna ut längden på den här sidan med hjälp av Pythagoras sats? Så jag skriver så här då, för att Pythagoras sats ska gälla så måste triangeln vara rätvinklig. Sådär. Och jag antar att den här triangeln inte är det. Jag tar och räknar ut den här vinkeln. Den här vinkeln C, man kan skriva så där, det betyder vinkel, och C här då. Den är då lika med 180 grader. För jag vet det att vinkel, jag kan skriva här, vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så tar jag 180 grader och drar bort den här vinkeln, minus 67,5 grader, minus den där vinkeln som är 21,5 grader, så ska jag få den här vinkeln C. Och blir inte det här nu 90, då är inte den där vinkeln rätvinklig och jag kan inte lösa längden AB med hjälp av Pythagoras. Så vi skriver här då 180 grader minus 67,5 minus 21,5. Och det här blir då 91 grad. Så den är väldigt nära 90 men inte riktigt. Så vinkeln C är inte 90 grader. Alltså kan man inte använda Pythagoras sats. Vi kommer längre fram i mattekurserna att hitta ett samband som gör att vi kan trots det beräkna den där vinkeln C även om att den inte är 90 grader. Men det kommer längre fram i mattekurserna.